Hej på er och välkomna till den sista packvloggen för den här flytten. Idag så är det tisdag den 22 september och på fredag den 25 september ska vi vara ut härifrån och det ska vara tomt här inne i lägenheten. Så på fredag så kommer Kons pappa komma så ska vi flytta ut sängen och de sista möblerna som vi ska ha. Och vi ska åka till tippen med saker och som är sönder och ska slängas. Och sådär. Det är en hektisk vecka helt enkelt. Och alltså det som är det dumma det är ju att Karl är iväg från måndag igår till torsdag. Så att jag gör det här sista arbetet själv. Och tanken var att jag skulle börjat med den här slutpushen idag. Men det blir inte så. Igår så var jag i stallet. Fast det har inte riktigt med saken att göra. Eller lite kanske. Ja, men jag vill bara berätta det ändå. Igår så var jag i stallet och så red jag ut. Och ramlade av och sådär, det var en hemsk upplevelse. Idag så vaknade jag upp med så mycket värk i kroppen, har svårt att gå, har ont i min ena fot. Så att därför har jag liksom suttit på soffan hela dagen. Tanken var att jag skulle packa idag, men det blev inte av. Och det typ såhär, den senaste veckan har jag varit så himla konstig, eller sådär. Jag har gråtit så himla mycket och alltså jag är en väldigt så här känslomässig person och jag har nära till mina känslor och så här. Tvättmaskinen. Eller diskmaskinen menar jag. Men alltså nu på den senaste veckan typ så har det varit lite så här för mycket typ. Alltså jag vet inte vad det beror på. Jag har gråtit för saker som jag typ inte ska gråta för. Vi kollade på Disney-filmer, de är helt okej att gråta för. Men typ så jag satt och pratade med min mamma i telefon och jag bara började gråta. Jag satt och käkade lunch en dag och bara började gråta från ingenstans. Och det, alltså det, jag och Karl tycker ju att det är lite komiskt så att vi började bara skratta då. Men alltså jag vet inte, det har varit så här konstigt och jag tror nu att det har att göra med flytten. Just att nu blir jag till mig bladig, så jag säger det, jag bara gråter hela tiden. Ja, så det är ju stressfullt och liksom allt ska klaffa och eftersom att jag inte riktigt har trivts i den här lägenheten som vi bor i nu så är jag så himla mån om att jag vill trivas i den nya och jag vill hitta möbler som jag tycker är fina och jag vill hitta, ja, jag vill verkligen designa det så att jag trivs så för att hemmet är verkligen, alltså my sacred ground är liksom min borg och jag vill trivas där. Ja, jag vet inte. Så det ser ju, jag är ett vrak rent ut sagt. Ja, jag pratade på min story idag för jag hade sett Paris Hiltons dokumentär. Och då pratade jag om att man verkligen inte vet vad som pågår i andras liv och sådär. Och att folk har så mycket förutfattande meningar utan att känna folk och också att ja, de åren som har varit med sociala medier så har det varit väldigt så här tabu att prata om känslor och vara öppen om ifall man har det lite svårt och sånt här. Men jag tycker att jag är bra på att säga till er att ifall jag har haft det lite svårt så, för jag vet att jag är bara människa lika så som alla andra och därför ska man inte hålla upp en fasad på en sociala medier att allt är så perfekt och glamoröst, jag har det så bra. Och ibland vet man orsaken till varför man mår dåligt. Kanske har hänt någonting. Ibland inte. Nu är jag i en period där jag gråter utan anledning. Men det är liksom så det får vara. För att det är så livet är. Det är upp och ner. Och ja. Så att jag ville bara säga det. Att idag, den här packdagen, sket sig totalt. Klockan är liksom 24. Jag har inte rört mig från den här soffan. Och det är helt okej. Okay. Jag får ha sådana dagar. Och det får ni också. Och ibland får man gråta. Utan anledning. Jag vet inte, jag är verkligen så här. Jag känner mig stressad med flytten och jag vill att allt ska klaffa som sagt och att allt ska gå ihop. Och så jag har så svårt att jag vet inte, det är så svårt att förklara. Jag har väldigt svårt i huvudet att se ett schema typ framför mig. Det är därför jag verkligen gillar min bullet journal, för då kan jag se det på papper. Alltså jag vet inte, jag kan liksom inte se det i huvudet och jag har väldigt svårt i huvudet att förstå
vad som händer nästa vecka. Jag ser inte nästa vecka. Och det är det som gör att det blir typ stressigt och kaosigt i mitt huvud. När det egentligen inte behöver vara det typ. Jag har bara inte den förmågan typ. Att se nästa vecka. Och jag blir stressad över, okej, men vad är nästa vecka då? Vad händer nästa vecka? Är allting planerat, det som sker nästa vecka? Kommer det flytta på eller kommer jag få panik då? För att någonting inte stämmer. För jag ser inte den veckan framför mig. Ja, vi hörs helt enkelt imorgon och så tar vi nya tag då. Hej på er och välkomna till dagen efter. Ja, igår tatt det lugnt och kollat på program. Och nu känner jag att, nej, nu kan jag... sätta igång lite med ett bättre mindset. Dock, alltså jag har så himla ont i min kropp. Just på grund av avramlingen. Alltså jag har ont när jag går och ont typ överallt. Det känns som jag sträckt hela kroppen typ alltså. Jag minns inte vad det var ni såg senast. För att det har ju hänt lite, tror jag. Nu är vi i vardagsrummet. Och ja, där är det glasskivor. Det såg flera lådor här tidigare. Ja, sen så är det ju tomt på väggarna här. Här så stod en lampa vi har tagit med oss. Sen så har vi tömt alla de här skåpen nu så de är helt tomma. Vi har varit uppe på vinden och checkat igenom där också. Och här har vi i sovrummet de här kassarna som står här. Det är mina kassar. Så det som liksom är kvar att göra, det är att Carl ska packa sina grejer. Han har bland annat liksom... kläder där, men det får han göra när han kommer hem imorgon. Sen så har jag min svarta garderob här som jag ska tömma. Ja, men jag har redan rensat ut där i alla fall. Jag har klänningar, tröjor och toppar och så längst ner så har jag skor också som jag också har rensat igenom. Och sen så måste jag packa ner mina väskor. Och sen så har vi ju köket där det är kastruller och sånt. Men det tror jag att vi tar imorgon. Just för att jag är fortfarande hemma och liksom lagar mat och så. Och sen så har vi ju också badrummet. Där vi har massa olika produkter och sånt här som man har i badrum. Så där ska jag också göra en låda till det. För att det här ska kunna packas ner om man säger så. Så måste jag ta fram förnödenheter, vad säger man, som jag behöver ha nu den veckan. Som vi kommer bo hos Karls föräldrar. Jag behöver plocka fram kläder för alla olika, vad säger man, aktiviteter. Jag behöver mjukiskläder, jag behöver jeans och lite så här vardagliga kläder. Jag behöver liksom typ träningstights, för det kommer jag leva i nu när vi flyttar. Jag kommer inte gå runt med fina kläder om ni tror det liksom. No, it's not happening. Jag ska även ta min necessär med smink. Och ja, ta mina, vad säger man, saker jag har på toaletten i en necessär och så. Så att jag har allt det så att jag kan packa ner resten helt enkelt. Jag måste även ta fram dator och alla sådana där saker. Vad säger du Alfons? Ska det bli kul att flytta? Du kommer ju få en större yta att springa runt på. Så det är väl uppskattat. Och du kommer få ett nytt bajshus. För att du har ju vuxit ur ditt. Det är väl bra. Men jag är lite så här, alltså jag mår inte jättebra. Just för att jag har väldigt ont i min kropp. Dock, nu tack och lov så haltar jag inte, för det gjorde jag ju efter att jag hade ramlat av. Så att det är fine, men jag är ju stel i hela kroppen. Och ja, alltså min psykiska hälsa är lite så här, nu de senaste dagarna som jag pratade om igår och så. Men det är bara liksom att typ ta det i min takt, att jag inte ska stressa, tänker jag. För det gör ingen gott. Så jag ska lyssna på podd. Jag lyssnar på något i hästväg just nu. Ja, så ska vi helt enkelt packa då. Jag har packat alla mina necessärer med liksom schampon och ja, allt sånt som jag ska ha. Så jag tänker kanske att jag, ja, att jag nu när jag väl är här att jag börjar packa ner det som är här. Ja. Watch out. Nu har jag kommit hem, jag har köpt kattmat
Och sen så var jag inne en sväng på Willys. Och alltså, det här gjorde verkligen min dag. När jag var på Willys, då var det en tjej som stannade mig där. Och sa så här fina saker till mig. Och alltså, jag blev så glad. Nu blev jag nästan tårögd. Alltså, ja. Hon sa liksom att hon uppskattade mig. Och att hon tyckte att jag var stark. Och alltså, det var precis det jag behövde höra idag. Verkligen. Så att, alltså, jag blev verkligen så, så glad. Det gjorde min dag. Alltså, man vet ju liksom aldrig vad som sker i en annans liv. Hur dens dag har varit. Och att hon bara sa det. Att hon tyckte jag var så stark. Och så, alltså, det är verkligen, it hit close to heart. För att idag har det varit jobbigt. Och de senaste dagarna och så. Så att om du ser det här, stort, stort tack. Jag blev verkligen så glad. Satt på en ansiktsmask nu. Alltså, jag hade en sån här sheetmask häromdagen. Eller igår faktiskt. Och då så här hade jag på den tills den var helt torr. Alltså, det var så trevligt ska jag säga. För då hade verkligen allt sjunkit in i min hud under en längre tid. Så jag ska sätta mig och kolla på Vampire Diaries. Jag ska börja på säsong 4. Alltså, jag vet inte hur många gånger jag har sett den där serien nu. Jag tror det är typ 3-4 gången. Men jag har gjort det jag ska göra idag. Jag har tömt min svarta garderob. Jag har packat min väska för veckan där vi bor hos Karls föräldrar. Jag har tömt i badrummet och i väskskåpet. Jag ska ta fram mina ostbågar och kolla på The Vampire Diaries. Hur trevligt. Hur trevligt. God morgon på er och välkomna till en ny dag. Jag filmade inte igår för att ni ska få se liksom att det har hänt någonting sen sist jag filmade. För att idag så är det den 25, det är fredag och idag så ska vi tömma hela lägenheten. Jajamän, så att klockan är typ, jag menar 8:50, Karls pappa är på väg. Jag kan ju visa lite hur det ser ut här. Allt det här ska med, jag ska ta och, vad heter det, montera ner min dator. Alltså, mattan ska ju till tippen för den är jätteäcklig. Här har vi massa som ska till tippen. Där har jag min väska med elektronik och min bullet journal som jag ska ta med mig. Här har vi lite. Igår så tömde vi hela köket. Igår så kom Karls pappa och plockade med Alfons efter jobbet. Vi märkte igår att han tyckte det var lite jobbigt, Alfons. Alltså, lite stressad blev han när vi verkligen hardcore packade igår. Så det var bra att han åkte. Då, och sen så kommer ju vi till dem ikväll. Eller när vi är klara. Och så ska vi sova där nu fram till nästa torsdag. Skoj! Sleepover! Med första lasset. Klockan är 10:30. Här bakom har vi samlat allt som vi inte ska ha. Så ser vi fortfarande dator och sånt här. Så här ser det ut här inne. Vi tar säng och skrivbord så på nästa lass i tanken. Hjälp, den vinklar. Good night.
Ja, nu är klockan 11.08. De håller nu på att bura in de sista sakerna och då åker jag och införskaffa lite mat. För att jag och Carl, vi har inte ätit någonting idag än. Och klockan är som sagt 11. Så vi behöver energi. Jag ska åka till Espresso House som ligger här i närheten. Och så ska jag köpa med varma mackor, tänkte jag. Och lite dricka. Jag är on mat duty. Det är bra. Sista möblerna, jag håller på att bära ut mina datorgrejer och sen ska vi helt enkelt ta och åka. Detta är liksom det sista för idag. Let's hit the road. Kalis. Hur tycker du att det har gått? Jo, det har gått bra. Jag tycker ändå att det har gått bra. Inget har gått sönder än. Nej, inget har gått sönder, nej. Och jag tyckte ändå att ni höll ett bra tempo där. Ja, det är full fläkt på oss. Jajamän. Så att nu ska vi helt enkelt, jag är rädd för det där. Ja, nu ska vi åka till Karls föräldrar helt enkelt. Och så ska vi träffa Alfons. Jag saknar honom. Nej, men vi kommer väl åka hit imorgon och plocka lite så här små grejer som ligger. Och sen på söndag kommer vi ta skrivbordet och soffbordet och ja, de stora grejerna som inte får plats. Förrådet. Vadå förrådet? Eller vår vind. Ja, just det, vinden, ja. Okej. Men den var ju orange. Ja, men du kör ju på guld så då. Ja, men guld är väl annorlunda än orange. Guld är ju fortfarande till gul. Nej, men vi tar helt enkelt och syns när vi är hos Alfons. Gud, bil! Ja, vilken konstigt. Du har redan slag på den då. Men det är alltså samma. Blir det slag på mig. Nej, jag såg den ju. Hej! Hej, det är han ju. Oj, oh. Jag har inte filmat någonting sen vi kom hit för att vi var verkligen hur trötta som helst och ja, vi har ätit, vi har kollat på Idol och nu ska vi gå och lägga oss. Jag ser att många som kollar på mina videos inte prenumererar och det hjälper mig så mycket ifall ni klickar på prenumerationsknappen. Så gör det om ni inte har gjort det. Men tusen tack för att ni kollade, ni får det så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå! Säg hej då, Alfons! Hejdå!